Den verkställande utskottet föreslår partistyrelsen att imorgon utse och välja Stefan Löfven som är ordförande för Socialdemokraterna. Stefan. Tack så mycket, Karin. Så lät det, några minuter över tre på eftermiddagen denna den 26 januari 2012. Mitt i den djupaste av socialdemokratiska kriser genom historien meddelade Karin Jämtin att Stefan Löfven, IF Metalls nuvarande förbundsordförande, föreslås bli ny partiledare för Socialdemokraterna. Stefan Löfven är väldigt oprövat kort. Han har ju inte någon politisk erfarenhet, han har en facklig erfarenhet. Så det är väldigt svårt egentligen att bedöma hur han kommer att bli som partiledare framöver. Men han känns inte som ett modernt val. En socialdemokrati som ska kunna locka många fler väljare som de vill måste ta sig ut ur de här vanliga kretsarna som fackföreningsrörelsen ju är, där de tror att de har sina flesta väljare. De måste kunna locka andra typer av väljare, och där tror jag inte att Stefan Löfven är en tillräckligt stor röstmagnet. Jag tycker att förslaget är alldeles utmärkt. Egentligen har det ingen betydelse varifrån man kommer, utan det är de personliga kvalifikationerna och hur vi kan leda partiet som är det viktigaste. Och det är ju absolut ingen nackdel att komma från fackföreningsrörelsen, det är ju snarare en fördel. Stefan Löfven efterträder Håkan Juholt och har ett jättelikt arbete framför sig att både ena partiet och vinna tillbaka mängder av förlorade väljare. Och han har en del att lära sig i sitt nya uppdrag. I och med att han inte har innehaft några politiska förtroendeposter och inte suttit i riksdagen eller någon större kommun, så att säga, ledningen, så det är klart att han måste lära sig det politiska livet bättre.